att man går så här. Och här någonstans vid berget så ska det finnas liksom en... Japp, vi gick precis på rätt ställe. Alltså, jag blev själv chockad första gången som jag såg det. Men det, här kan man gå. Om man är ut här typ. Men vi kollar här först. Här står det ju också agency, vilket det står i vid sjukhuset. Men alltså... What? Vad är det här för någonting? Enemy signal detected A22. Massa knappar här. Det känns inte som att jag borde vara här och dra i massa strömbrytare. Heaven, Brookhaven. Är det massa rör och sånt? Och oh, vänta. Vad är det här för någonting? Vi behöver typ ett keycard. Eller vänta. Oh, what? Det stängdes. Jag vet inte riktigt var det är, men jag tycker när vi lämnar det här, men det här stället är riktigt coolt i alla fall.